Conny Gustafsson kommer ner från Åby och blåser till dem över upploppet med Keep Flying Rapida. Grattis! Tack så mycket! Var ju en bit fram där när upploppet kom. Ja, men jag stängde föran 300 kvar så hände det mycket. Ja, och du avgjorde väl rätt säkert, va? Ja, det var säkert. Du kom första årssegern, men det dröjde till december. Varför det? Ja, han har strulat med mig. Han vill inte riktigt springa eller ta tag i loopen. Han springer och är rädd för allt och alla, för att säga. Men sen jag satte på norsken så har han svarat väldigt bra på det. Vi såg det. Ja. Stort grattis. Tack så mycket. Conny Gustafsson vinner kvällens tredje race. Han gör det med Keep Flying Rapida.